Hej och välkommen till Glädjens odling. Om du och jag inte känner varandra så heter jag Lovisa och jag har den här kanalen Glädjens odling där jag pratar om odling i min trädgård i zon 5 i Sverige. Och idag är det ganska kallt, alltså jag vet att om du bor i Norrland så är det här ingenting, men det är nästan 10 minus nu. Det ska vara det i några dagar tror jag. För oss som bor i Västergötland så är 10 minus, det är ju kall vinter. Det har ju, som jag pratat om i tidigare videos, i odla i november och december så har det ju inte varit någon vinter direkt här än. Men nu har jag ju snö här framför växthuset så som det var tänkt att det skulle vara. Det här är en ganska kort odla i januari. Inte mycket har hänt sen i december. Jag kan ärligt säga att jag inte har varit ute så mycket i växthusen. Dels på grund av att det har varit väldigt kallt och jag kommer hem sent på kvällarna där det är mörkt och sådär. Så jag har inte gjort i princip någonting i växthusen sen vi sågs sist här ute. Jag tänkte ändå att jag kunde visa dig hur det ser ut och vad som har förändrats eller inte. När man kommer in i ett växthus så här på vintern när det är minusgrader ute så är det ganska lätt att tänka att allting är förstört. Jag ska visa vad jag menar. Vinterportlacken ligger ner, ruccolan ligger ner, salladsenapen ligger ner. Det är väldigt mycket som ser jättevisset ut. Och det beror ju på de här minusgraderna, men var inte orolig för att när det väl tinar så kommer de bladen som har blivit förstörda, de kommer vissna ner. Men själva tillväxtpunkten kan fortfarande leva och fungera sen när det blir vår. Så ta det lugnt, det är oftast ingen fara. Nu isolerar jag ju ingenting här, alltså man kan ju lägga fiberdukar och sånt på för att skydda mer eller bygga små tunnor över. Det har inte jag gjort, det brukar jag inte göra. Utan det får vara så här nu och sen så när det blir vår så kommer det att skjuta kraft igen. Glöm inte fåglarna nu under vintermånaderna. Alltså de behöver verkligen all mat vi kan ge dem här. Så passa på att mata dem. Jag investerade i ett nytt fågelbord nu när det var rea. Så att småfåglarna får sitt. Det är ju så mysigt också att ha fåglar i närheten i trädgården. Om vi går till tunnelväxthuset så ska jag ta kvasten och försöka få bort en liten del av snön som ligger här uppe. Det är inte mycket snö som ligger här, men jag tänker att det är bra att få bort all snö som finns på taket. För att om man går in hit in så är det ganska så mörkt här inne på grund av att snön täcker taket. Så de här växterna kommer få mycket mer ljus på sig om jag bara får bort snön ifrån taket. Om du har ett tunnelväxthus, hur har du löst det här med snön? För det här är ju första gången som jag har ett tunnelväxthus och man kan ju säga så här att de som producerar tunnelväxthus, de skriver ju aldrig att de rekommenderar att ha tak på under vintern. Det står ju att man rekommenderar att ha själva sidorna uppspända men att kunna ta av taket och sätta på det igen på våren. Så det ger ju en indikation till att det här är ju inget säkert sätt att ha det på vintern. Jag hade ju ett sånt här billigt tunnelväxthus för några år sedan och första snön som kom så bara vek sig båkarna totalt. Alltså det var bara att kasta alltihop. Så det här är ju en struktur som håller mycket, mycket bättre. Det tål mycket mer tyngd. Men man måste ju fortfarande vara oerhört försiktig och det är liksom min stora skräck nu att det ska gå sönder. Men om den här varianten går sönder så tror jag ju främst att det är plasten som ryker. Själva ställningen kommer stå kvar, allting kommer vara intakt. Även om det kostar en del så är det ju bara att ersätta den plasten med en ny i så fall. Det är liksom själva strukturen står kvar. Men som den här billiga tunneln, då var det ju bara att slänga alltihop. Här inne är det också så att det ser väldigt, väldigt tråkigt och visset ut. Ja, men det jag skulle säga då var att hur gör du för att få bort snön ifrån taket? Jag har varit lite osäker, men jag har försökt att liksom borsta ifrån utsidan för att ta bort snön. Det gjorde jag de första gångerna det kom snö nu. Men då blev det ju en meter kvar i toppen ungefär kanske.
som jag inte nådde och som jag inte kunde ta bort snön ifrån. Så då sa min man att ja, men putta ifrån insidan, och tanken har slagit mig också, men jag har varit lite orolig för att det skulle bli en för stor belastning på taket då. Men jag gjorde så, jag tog mod till mig och puttade bort snön ifrån insidan genom att borsta och trycka lite försiktigt på taket. Och det var ju oerhört tjocka snömassor, det var blöt snö som kom ner. Och det gör ju att belastningen på strukturen blir helt annorlunda. Och det gör ju att man har chansen att den står kvar helt enkelt under vintern. Men om du har några andra tips om det här med tunnelväxthus och snö, så får du jättegärna kommentera det. Jag har ju haft en del kritiska röster som har liksom gått här och muttrat i höstas då. Du ska ha det över vintern då. Ja, det tror du att det håller. Eller hur har du tänkt där liksom? Ja, alltså vi hoppas väl alla som har tunnelväxthus att det ska hålla. Det är ju bara så att man får hoppas. Jag tänker att i norr där det är så kolossalt mycket snö, där är ju det här absolut inte ett alternativ. Men här i Västergötland till exempel, där blir det ju inte så mycket snö de flesta åren så att det skulle vara ett så stort problem. Däremot blir det ju så att snön lägger sig här på sidorna. Men jag har ju också pallkragar här som jag tänker tar emot en del av vikten, så att jag tror inte att det pressar så mycket just på sidorna. Men annars kan man ju tänka på det också när man tar av själva snön, att man försöker ta bort den ifrån kanterna på tunneln då. I Odla i december så sådde jag spenat här, för det var ganska varmt då. Nu är det här helt fruset, så det har inte grott någonting. Men det ligger och väntar på våren. I övrigt så händer det inte så mycket i trädgården nu i januari. Man sitter ju mest inne och planerar om frön och sådder och så vidare. Jag har startat igång mina första sådder, så om du inte har sett den videon så titta på den när jag är i min odlingskällare. Den här löklasagnen som jag gjorde i höstas, den står här under bordet för att få lite skydd. Det jag märkte var när det var plusgrader att det var någon som, de här hyacinterna hade börjat komma upp lite grann. Jag såg en liten grön topp och det var någon som hade varit där och ätit lite. Så jag kanske får täcka det med nät sen när det blir varmare ute igen. Annars så ser det ut så här nu då. Så det är ett vitt landskap som jag bjuder på idag. Nu är det ju verkligen i planeringsstadier och jag försöker göra så mycket informativa videor som möjligt. De blir ganska långa, men jag hoppas att det är uppskattat, för att jag vill ladda dig med information inför den nya säsongen. Om du vill bli informerad, intresserad eller inspirerad om någonting annat som gäller trädgård och odling, så finns det ju massa information här på kanalen. Jag är jätteglad att du vill titta, och prenumerera gärna för att se mer av mig och min kanal.